Och välkommen till Växthobbylägenhet. I den här videon så kommer jag heter Malén och i den här videon så kommer jag att göra en kortis om den här växten som jag helt glömde bort namnet vad den hette. Och eftersom den börjar blomma här, få en sån här jättefin grej, så tänkte jag måste ju få en helt video. Och jag har letat och letat på namnet och nu när jag då plockar fram den, då hittar jag att det står faktiskt ett namn här på själva etiketten. Sansevieria Fernwood. Men jag googlade och hittade helt andra namn på den också. Cylindrica, spaghetti och ja... Kärt barn har många namn. Men det intressanta var att när jag köpte den här för 80 år sedan. Det var faktiskt på Ikea. De har jättefina roliga växter där. Så ramlade av en bit. En liten sån här topp ramlade av. Och jag satte den toppen i vatten. Eller i en annan egen kruka. Och den fick ju rötter. Och idag ser den ut så här. Det var en sån där toppbit som ramlade av. Jaha, nu håller det på att ramla här. Och den fick rötter. Dålig belysning också. Ja, det är ju som alltid. Gud, vad skymning. Ja. Men det är så skuggigt. Alltså, ni ser den där pinnen, den här... Jag ska försöka fixa belysningen bättre. Och så ska den här ramla. Ja, nej. Och så kom det såna här blad där. Och de bladen är ju inte cylindrika. Cylindrer, de är ju inte runda. Kärt barn har många namn. Fernwood. Men cylindrika och spaghetti hittar jag också. Och det är ju alltså en sån här typ, samma släkte som svärmorstunga då. Och den här som jag har haft, det påstås att den här anpassar sig till där den står. Men den här står faktiskt i ett riktigt söderfönster och med den sidan ut mot solen. Och den har ju... Jag vet inte om det ska komma blommor på det här axliknande kvisten som har kommit där. Om det ska komma vita blommor. Men det ska bli intressant att se. För det stod också att det ska komma vita blommor. Det här är också en sån där växt som jag har ingen erfarenhet av. Det är ju nya växter som importeras och som kommer hela tiden. Så man får lära sig hur de fungerar. Men det är ju lite intressant och... Det är ju faktiskt spännande med de här och hur de beter sig. Och ett tag har jag läst på den här. Jag tyckte den var inte speciell, men så började den få en sån här kvist där. Då blev det ju lite kul. Men den är ju lite rolig nu i alla fall, cylindrika. Fernwood stod, kallades den också för. Och som sagt var jag var en den här... Åh, hjälp, jag håller på att ramla ner. Den här hade gått av och jag bara satte ner den och den fick rötter. Och sen har det kommit upp såna här. Där. Men det är ju vanliga blad. Det är ju inga som är cylindriska, cylinderformade, runda blad. Utan de är ju vanliga såna här blad. Det var bara en liten kort snabbis. Och jag har faktiskt tänkt, om jag nu gör nästa video så tänkte jag göra... Jag har en sån här... som har dött. Det här, i den här var det planterat en hjärtan på tråd som var snurrad så här runt och så hade den en sån här nål där. Det här fick jag av min son, en av mina söner, när jag flyttade in i en lägenhet som en inflyttningspresent. Och nu tänkte jag till nästa video tvätta upp det här, skrubba upp den och undersöka här i hur den är planterad. Och sen tänker jag plantera en ny hjärtan på tråd här då. Och sätta, linda runt och sätta en sån här då i. Ja, mina hjärtan på tråd som jag har. Jag hade ju ganska många. Men de har
inte, en del har dött och en del lever ju, så att det är lite olika. Men någonstans ska jag väl hitta någon planta, någon växt som lever. Och den här ska ju tvättas upp och göras fin och sådär. Så det funderar jag på att göra till nästa video. Men som sagt, den här svärmor, någon liknande, samma släkte som svärmorstunga. Och det, jag har haft den här då i en, alltså det här är ju lekakulor då inuti en sån här riktig skydd för rötterna, så att det inte rötterna bränns, för att jag tror att den har fått till, ibland lite för stark sol och så där. Men ja, vi får se vad cylindrica, sensiviera cylindrica eller fernwood eller spaghetti. Det var fler namn jag hittade. Man hittar ju alltid massor med olika namn på växterna. Det är ju lite intressant. Okej, jag tackar för alla prenumeranter. Jag är väldigt imponerad att det finns så många som tycker det är kul med växter. Och som här bak har jag silverdragon. Jag hoppar ju hit och dit och jag svamlar ju och säger ju fel ibland. Men ni förstår ju det. Det är ju bara att ta allt med en nypa salt. Men det är jätteroligt med växter och jag är jättetacksam för alla som prenumererar. Jag firar snart ettårsjubileum på YouTube nästa söndag. Jag tror det är den 19:e, så är det ett år jag har haft den här kanalen. Och jag trodde faktiskt inte att jag skulle ha den här så länge. Men jag gick över en gräns där när jag började se att det kom in prenumeranter. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle göra med den här kanalen. För jag la ju egentligen upp videorna för att ha någonstans att lagra dem för min egen skull. Jag tyckte väl att min kamera kunde ju inte lagra dem. Och jag tyckte det var roligt med växter och sådär. Och så sen bestämde jag mig för att jag absolut inte skulle visa mig i bild. Men det har jag ju tydligen ändrat på. Och bara händerna och hur man jobbar och planterar och växten skulle vara fotomodellen. Men nu har jag ju börjat visa mig i bild mer och mer. Och jag har väl accepterat det här sättet då, att man kan ha det så här. Så att nu får jag väl fortsätta så länge jag tycker det är kul och så länge jag har tid. Och just nu så har jag ju lite mer tid än vanligt. Okej, tack så jättemycket och tryck i subscribe-knappen. Det är samma sak som prenumerationsknappen. Och ha en fortsatt trevlig kväll. Vi får se imorgon eller när jag nu kan göra en liten video på den här planteringen. Det ska vara intressant att se hur den är planterad. Alltså hur den är planterad inuti. I här. För ibland när jag har övervattnat här, jag kunde ha hällt ut vatten så. Och den har hållit sig i många, många år, den här hjärtan på tråd. Men nu gav den med sig. Så, tack ska ni ha och väl mött i nästa video. Hej, på återseende och hej då.